I'm running out of time, every day goes by so fast. Så hej allihopa, i denna video kommer jag vårrensa så jag kommer rensa ut många av mina kläder för jag har för mycket kläder. Och när jag rensar så kommer jag lägga mig i olika liksom, kategorier. En kommer vara att jag kommer ge bort, eller donera det, eller skänka heter det, eller sälja det. Och om ni vill veta mer om hur ni kan köpa grejer jag visar som jag ska sälja, så kommer jag prata mer om det i slutet av videon. Och en sektion kommer jag bara liksom att det är grejer som är osäkra, som jag inte riktigt vet för jag ska sälja dem, behålla dem eller ge bort dem. Så nu tycker jag vi börjar vårrensa, för det kommer behövas. Here's the thing, what you thought we had never lasted. It was good at first, but eventually I could see between all the cracks. You did everything you could to have me. You did your best to make me yours. If I knew how all of this would turn out, but nobody knew. And now we done it. Let you in, I couldn't let you in. I saw so fast, you really got me.
all these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Spinning.
night and day. Come on, let me hear you say, let's go undercover. I wanna be your lover. I don't want the games they play. Som jag sa, jag har väldigt mycket kläder, men det var liksom så satisfying att se liksom hur min garderob bara minskade med kläder. Jag bara, åh gud, liksom blev helt excited. Så jag kommer visa upp mina olika högar, hur mycket jag liksom, de olika kategorierna, hur mycket jag rensar ut. Så kommer jag visa det jag kommer skänka eller ge bort till släkting, min kusin kanske, eller kommer jag liksom skänka det till second hand butik. En kasse, två kasse fullt och en till kasse helt full. Jag älskar att skänka och ge bort, så detta glädjer mig. Och sen så kan jag visa mina kanske höga, som jag inte riktigt är säker på vad jag ska göra med dem. Så det är två stycken, den är liksom inte ens full, men den är. Och sen så detta är min säljarkasse, vilket är väldigt stor. Och med fullt med grejer som jag, ja, nu ska jag snacka med om hur ni kan köpa grejerna. Jag säljer då mina begagnade grejer på Tradera och min andra namn är detta som står på skärmen. Jag kommer att skriva det i beskrivningen. Så det är mitt Tradera användarnamn som jag säljer där på, och då bidrar man ju och sånt. Och keep in mind att frakt är dyrt. Och sen så säljer jag med på Klick eller Klicky eller vad man säger, så detta är mitt andra namn där. Och det är de två ställen jag säljer grejer på, men om ni vet att ni bor i området där jag bor så kan ni fixa så att ni kan hämta upp grejerna och köpa på så sätt så att ni inte behöver betala frakt och sånt. Det tog mig 2 timmar att rensa och filma detta. Men liksom jag är så nöjd att jag har ställt ut så här många grejer. Jag kan säga liksom, jag har 2 såna här stora lådor fulla med kläder och nästan 3 såna lådor som jag har rensat ut. För att jag var shopaholic back in the day när jag hade XS i storlek, nu är jag M. Så jag har rensat ut så många kläder som jag försöker sälja och skänka och allt sånt. Så att runt om i Skåne så säljer jag ofta på loppisar. Så ni kanske ser mig på loppisar, inte så ofta dock. Jag skulle vilja vara på loppisar all days of the week. Så ja, men i alla fall, jag hoppas att ni gillar den här videon. Och varför jag pratar svenska, den är, jag har gjort 2 stycken såna här på engelska. Var för att en av eleverna, eller några elever på skolan jag jobbar, liksom recommended eller liksom sa, kan inte du göra några videos på svenska? Så shout out till er, det är därför jag gör denna på svenska. Skulle jag gjort den här videon på engelska. Men jag hoppas att ni kan, ja, gilla denna video. Jag hoppas att ni kan kolla in på sidan där jag säljer grejer och kan köpa någonting, för jag vill bara bli av med grejer. Liksom, jag bryr mig inte mycket om liksom att jag får in pengar, utan jag vill bara bli av med allting. Men jag hoppas att ni gillar denna video, så hoppas jag ser er i min nästa episode. Kom, hejdå!